Tack så mycket. Underbart att vara här. Jag känner mig hemma. Här är mina rötter och här är mina vingar. De har jag fått i Göteborg. Kolltorp, Guldheden. Ja! Jag vågar inte nämna de klubbar jag har spelat fotboll och handboll med. Men de är kända. Min pappa hade två drömmar för mig. Om att jag en gång i livet skulle få hålla ett första majtal här. Och det har jag gjort 2007. Och den andra var att få tala på Götaplatsen dagen före valet. Och introducera våra ledare. Och den glädjen har jag nu. Och den här stunden är alldeles speciell. Valfinalen i Göteborg. Starten på valspurten. Den här känslan som vi idrottsintresserade har i hela kroppen. När 1500 meters loppet går mot sitt slut. Fjärde varvet, du nämner dig, närmar dig kurvan. Och du känner att du antingen får blodsockerförlust eller mjölksyra. Eller också får du det här extra, extra, extra. Och jag vet och känner på mig att ni och vi nu känner att det är det där extra vi har. Och att det är de andra som har mjölksyran. Och det ska vi verkligen använda oss av. Jag känner att vi har vinden i ryggen. Passar bra här i Göteborg. Men jag tycker vi ska se till att den här vinden antar stormstyrka. Stormstyrka så att vi sveper in och imorgon kväll välkomnar en rödgrön regering under ledning av Sveriges första kvinnliga statsminister Mona Sahlin. Det är mycket som står på spel. Ni skulle inte vara så här många och med hjärtat dunkande så starkt här idag om vi inte kände att det är mycket som står på spel. Att det är ett vägval av enormt stor betydelse. Vi har nu 27 och en halv timme på oss. 27 och en halv timme på oss. Att mobilisera. Att själva gå och rösta. Att gå till våra vänner. Att gå till våra bekanta. Ringa telefonsamtal. Tala med grannar. Och få dem att inse att det handlar om vad som ska hända efter dessa 27 och en halv timme. Det är 1461 dagar som sen följer. Och då frågar jag mig, vilken riktning går vi? Vilket Sverige ska vi få? Vilket Sverige ska vi själva vara med och skapa? Det är vad det handlar om. Och det vill jag föra fram här, att vi måste nu idag samla oss kring våra grundläggande värderingar. Det är mycket siffror i lopp, i omlopp. Både på opinionsundersökningar och i kronor och ören. Men till slut handlar det om att vi måste fråga oss vilken värdegrund, vilka värderingar ska styra oss framåt. Är det rättvisan? Är det solidariteten? Är det friheten? Är det allas lika värde? Ja! Är det allas lika chanser? Ja! Ja, det är vad det handlar om. Men det handlar också om människosynen. Människosynen. Vi har en tendens nu att tala om arbete, arbetet, men inte människan bakom arbetet och de som inte har arbetet. Man talar om den som om det vore en robot istället för att säga att den som har arbete, kan han eller hon bli sjuk? Ja. Kan den som arbete bli gammal? Ja, titta bara på mig. Man kan vara ett handikappat barn. Hela tiden är det saker och ting som händer omkring oss som bygger på att vi ska kunna skapa ett samhälle tillsammans. Bygga det på solidaritetens grund. Alltså, gå tillbaka till värderingarna. Okay. Det som våra föräldrar, mor och farföräldrar byggde upp i Sverige. Och som måste föra oss framåt i framtiden. Samma solidaritetstanke, samma jämlikhetstanke,
samma medvetna om allas lika värde, allas lika chanser, ska styra oss framåt. Och då handlar det om att nu idag inse att det finns skillnader. Det här är ett vägval. Vad som har pågått i vårt land har varit en slags stöld eller kidnappning av våra ord. Så att man döljer politiken bakom våra ord. Vi får inte låta oss luras av detta. Vi måste gå tillbaka till dem, till oss som brinner för alla dessa viktiga ting som byggt upp Sverige. Och det är därför vi nu har denna rätt korta tid på oss med vinden i ryggen, så vi låter gå till vindstyrka och få det att bli vår vinst imorgon kväll. De siffror som jag vill komma ihåg, det är de siffror som Mona och jag hörde från Jens Stoltenberg förra veckan och som vi här i Göteborg presenterade. Jens Stoltenberg talar om att sista veckan flyttade sig Arbeiderpartiet från 30% i de här opinionsundersökningarna till 35% på en vecka. Låt oss göra samma för socialdemokratin. Och låt oss också räkna och hoppas på stora framgångar för vänstern och för Miljöpartiet. För idag är det en rödgrön dag vi har tillsammans. Tage Erlander sa en sak som fäste sig i mitt hjärta. Han sa att varje samhälle ska bedömas efter hur det hanterar sina sämst ställda. Det är kvalitetsstämpeln på ett gott samhälle. Det är solidaritetstanken uttryckt på det allra enklaste sättet. Att vi ska värna om varann. Och att det ger ett samhälle styrka. Och att det ger visa respekt för mänsklig värdighet. Och det är återigen precis det detta val handlar om. Jag vill också citera Maria Wetterstrand från sitt tal igår, sitt avslutningstal igår på debatten. När hon sa att det är tre stolar vi ska fylla. Det är tre frågor som vi inte får lämna ute, utan som vi ska vara medvetna om, som finns där ute. Och det är barnen, naturen och det är världen. Tror ni att jag tvekade på det? Världens fattiga. Och det vill jag naturligtvis säga som mina sista ord här. Olof Palme lärde mig detta. Att internationalismen, världen där utanför, fattiga i världen, de är våra bröder och systrar. Vi måste visa internationell solidaritet. Internationalismen ska vara vår bästa gren. Och Sverige ska vara starkt i världen. Men vi ska också vara medvetna om att världen finns i Sverige. Så att låt oss tänka på barnen, naturen och världen också. Och att det är saker som vi, de rödgröna, verkligen brinner för. Så att jag vill mana er nu alla att gå ut där, visa kraft, visa Göteborgsanda. Och se till att vi överraskar en del människor imorgon. Och att vi morgonkväll kan glädjas med att få ändra den riktning vi har sett nu i 4 år och gå den riktning vi alla hoppas på. Själv ska jag vara ut med SSU här på Kungsborgsavenyn. Som ni vet måste vi ungdomar hålla ihop. Så tack för detta och nu över till de ledarna i vårt eget område här. Vi har andra Kia och andra här.